varje gång jag sätter på en kamera blir det så här, då blir det bara... Ja, men jag känner... Det är bara relax. Relax. Okay. Hej på er och välkomna till en ny vlogg. Idag är det lördag. Den 2 november, lördag. Du har det är säsongspremiär. Ja, alltså han kommer bara... Premiär, säsongsavslutning. Tar du detta då, eller? Va? Ska du ta detta, eller? Det är säsongsavslutning i fotbollsallsvenskan. Ja, klockan är liksom när 28 och vi är nu på väg till flygplatserna i Karlskrona för att vi ska till Stockholm. För att vi ska på Hammarby. Jag mår skit. Han mår skit. 10% chans att vi vinner SM-guld. 90% chans att vi inte vinner SM-guld. Ser lovande ut. Nej, men jag är nöjd oavsett. Men det har varit helt sinnessjukt om vi vinner SM-guld. Nu kommer rådjur. Rådjur, de är jättedöda. Det är massa, alltså det är såhär en äng här. Fyll med rådjur. Alltså det är bara massa bambis här, de är så söta. Alltså det blir bara en snabb visit. Alltså vi åker dit idag, matchen är idag. Vi åker hem imorgon helt enkelt. Så det är inte så mycket mer än så. But we're excited. Är du då? Nej. Är du verkligen då? Nej. Alltså, jo, jag tycker att det ska bli kul att vi hittar på någonting. Alltså åka iväg. Jag tycker inte att det är tråkigt på en match. Och idag kommer det definitivt inte vara tråkigt så. Nej, det kommer bara vara ångest. Nej, men alltså jag tycker ju... ångestmänniskor och så. Ja, men jag tycker att det är underhållande ändå. Nej, men vi hörs för helt enkelt senare. Mot flygplatsen. Och ditt jobb. Ja, precis. Vi har nu anlänt till Stockholm. Vadå? Jaha, men lol. Ja, och jag tänkte precis säga att vi höll på att leta efter vårt hotell. Ja. Men det är precis här. Så att vi ska in. Se om vi kan lämna väskorna typ. För när ska man checka in? 15 liksom. Vad är klockan sa du? 11. 11. Börjar matchen 1 eller när man var där? Nej, börjar 1. Okej, så när ska... Nu är klockan 11:30 och vi ska bege oss. Alltså ni förstår inte hur trötta vi är. Alltså jag hade ärligt talat kunnat gå och lägga mig. No. Jag är så trött och jag har inte ätit något än och klockan är 11:30. Eller den där mackan på planet, men det var inte så mycket för världen. Men vi ska helt enkelt dra mot arenan. Laddar upp med halsduken. Ja, det måste man. Sista matchen. Du ska ladda med. Nu. Det är 10:06. 10:06 och nu drar vi en spontanare och går på bio. Ja. Vill du berätta hur matchen slutade? Vi vann matchen. 4-1. Tyvärr så gick inte de andra resultaten in så... Inget SM-guld. Helt fel lag vann SM-guld. Som inte förtjänar det faktiskt. Men nu blir det bio i alla fall. Vilken film ska vi se? Joker. The Joker. Ja, det ska bli intressant. God morgon, nu är det söndag och det är dags för oss att åka hem. Jag filmar ingenting mer efter bion för att, ja, som ni såg, vi var ju väldigt trötta. Så det blev inte så mycket mer efter bion liksom. Men, vad tyckte du om bion? Den var bra. Tror du att den var bra? Faktiskt. Ja, men den var bra. Den var märklig men är bra. Ja, men det är väl rätt rimligt att den är märklig med tanke på att det är Jokern. Ja. Kan man ju tycka. Så att, alltså, jag tyckte ändå att han spelade Jokern bra. Ja. Tyckte jag. Faktiskt. Så att vi är nöjda över det. Det var inte bortkastade pengar i alla fall. Men nu håller vi på att packa ihop allting. Och ja, vi ska helt enkelt ta och checka ut och be oss mot flygplatsen. Yay. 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 Let's go. Take us time to come. Take me back to Mexico that can. Sun would turn to sun, we're high on me, wanted to hike with me. Take me back to Mexico, that can come.
köpt mat från ett ställe. Nu ska vi se vad det heter. Jag kommer inte ihåg vad det heter. Vad hette stället? Sumo Asian Kitchen någonting. Men varför är det en sumo sushi påse när det är collaboration, you know. Nej, men det är samma kedja. Jaha. Men det här är thai. Nej, Asian. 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 Här var space hatten. That's mine. That's yours. And this is mine. Vi drar till Max. 29. Jag vill ha shake. Mitt shake. Shake. Gör också. Tack. Hoppas det smakar bra. Tack mycket. Ska jag stäppa en i dörren? Nej, nej. Hej då. Hej då. Vad tycker du? Var hon klar? Min har typ såhär bitar. Knapiga bitar. Det är det som är hallon tjockast. Ja, det kanske är hallon. Jag tycker inte så. Okej, vänta, jag måste smaka in här. Den här, fast utan det är hårda, har väl gott. Ja, jag gillar den. Det är inte den hårda biten. Nej, inte jag heller. Hej på er, nu är det måndag och jag sitter just nu framför datorn för att jag håller på att svara på mail och håller på att göra lite research så här för en video. Kan jag ställa er här? Ja. Alltså älskar att mitt ansikte är vitt och jag är brun här, det känns ju för himla bra. Men det tråkiga är att jag håller på att bli sjuk så att jag har lite låg energi just nu. Men jag hade sovmorgon idag, vi sov typ, alltså jag vet inte, typ till 11:30 eller talat. Jag var så fruktansvärt trött igår, jag somnade liksom efter halva filmen så att den måste jag se klart idag. Carl kollade klart hela. Men vi tog en riktig rejäl sovmorgon, båda var väldigt trötta efter Stockholmsresan. Och sen så har jag bara liksom, ja, ätit frukost och bara vart med Carl för att nu har han åkt till jobbet. Han åkte för en stund sen och han kom inte hem förrän på torsdag. Så att därför vill jag vara med honom innan han drog. Nu sitter jag här som sagt och jag håller på att göra research. Jag måste ta en dusch och jag har även ett paket att hämta ut. För att alltså, jag är så taggad att jag ska börja med bullet journaling. Jag har velat göra det i typ 2 år. Det har liksom bara inte blivit av. Men nu har jag beställt massa roliga grejer så jag är så taggad. Jag funderar typ på om ni tycker att det är kul om jag ska typ göra, jag vet inte, typ en video på det. En haul. Jag vet inte, eller fast jag vill ju visa för att jag har ett paket att hämta ut nu. Jag vill ju visa. Jag kan visa det paketet i alla fall för det är inte jättemycket i det paketet. För jag är beställt på fler ställen. Ja, i alla fall. Jag ska ta och göra klart det här för jag måste skicka iväg ett mail och sen blir det en dusch. Åh, okej. Okay. Jag är klar. Jag hade precis en nysattack. Alltså, jag mår bara sämre och sämre ju längre dagen går. Men, det stoppar mig inte. Jag ska nu gå och ta en dusch. Och det ska bli väldigt skönt. Jag ska sätta på en ljudbok som jag lyssnar på just nu. Jag började lyssna på den igår. Den här då. Ant Middleton. Jag och Carl, vi kollar ju på det där programmet som han leder. Som är väldigt bra. Jag kommer inte ihåg nu exakt vad det heter. Men i alla fall. I knew from his size and his past. And from the masculine power that... Alltså problemet är. Jag hade använt den här Tannerevel. Jag har försökt med den väldigt länge nu. Men alltså jag är så missnöjd över den. Den funkar bra i ansiktet men sen när man typ lägger på halsen så blir det fläckigt på en gång. Så att nu använder jag liksom en annan. Alltså jag använder den bara i ansiktet och sen inte här. För att ni ser ju. Det är så fläckigt. Alltså det håller i någon dag och sen så blir det fläckigt. Så att det var inte skitkul. Och den liksom tar slut så snabbt. Alltså man måste fylla på den hela tiden. Jag är redan igenom halva flaskan. Alltså... Ja. Något positivt i alla fall, det är att jag tycker att det är så kul här med kalendrarna som jag håller på att öppna. För att jag köper ju sådana kalendrar som jag verkligen är nyfiken på och själv vill ha. Så att jag kan visa er typ några av de produkterna som jag har använt från kalendrarna idag. Från Lumene, deras cleansing balm från deras Nordic Sea Pure Glow. Den har jag använt, tycker jag är väldigt nice. Rengör huden skitbra. Och sen från The Body Shop kalendern har jag använt Banana Truly Nourishing Hair Mask.
Den här. Och jag har använt den båda liksom genom hela året, alltså till hårbotten. Men idag så gjorde jag att jag bara tog lite i topparna, typ som ett balsam. Alltså jag är ju sjuk och alltså jag blir så andfådd av att prata. Men sen har jag också använt från The Body Shop, som jag också fick, den här Oils of Life ansiktskrämen. Den är också skitnöjd över. För någon vecka sedan eller så var jag på Elgiganten. Och då köpte jag sån här SodaStream smaker. För att vi har ju en SodaStream. Och jävlar vad blått ljuset blev. Ska vi se. För sen innan så har vi den där Lemon Lime. Och sen så köpte jag den här julmust. Och den, alltså den smakar precis som julmust. Och sen så köpte vi den här som heter Wannabe Red Bull. Jag vet dock inte, jag tror inte att det är någon koffein i. Utan jag tror mest att det är själva smaken. Här har vi den. Jag tycker dock att den är jättestark, så att man får ta typ mindre smaker man tror. Mm. Just det, det var ju det också. Igår efter att vi hade varit på Max så ställde vi oss på ett ställe för att se om man får stå där, så att säga. Så att det var ett litet experiment. Så då får vi helt enkelt se om jag har fått någon böter sen då. Alltså den här tröjan, det är den mjukaste tröjan jag har. Jag kan länka den i beskrivningen. För att alltså, den är helt underbar. Jag är helt besatt av den. Därför kanske ni ser den väldigt ofta just nu. Plus att det är väldigt käckt att det är krage, så jag täcker det här. Det är sex efter att Emma har slutat jobba. Så kommer hon komma hit. Ska vi kolla på bland annat Älska mig. Det är en serie som jag har börjat kolla på. Och hon, det var hon som tipsade den. Så vi kollar nu tillsammans. Så det ska vi se senaste avsnittet på. Sen kanske Madde kommer också. Men hon har träning till 8, så vi får se om hon pallar och hinner. Usch, alltså vilket väder. Nej, ingen böter. Sådär, paket hämtat. Och nu bär det av hem. Något med Karlskrona där att det blåser så mycket här. Det blåser mer här än vad jag har varit med om någon annanstans, ärligt talat alltså. Okej, nu ska vi öppna lite brev och paket här. Det verkar som någon som har släppt en låt. Vilka är ni då? Milwin och Walt Rise Up. Det får vi ta och lyssna på. Oh! Ja, det här! Detta är till bullet journaling. Det här är i alla fall mallar för att göra olika grejer. Ja, det är svårt att förklara. Det här går ju bra. Så det som kommer här i detta paketet är lite olika sådana här washi tapes. Som man kan använda i sin bullet journal. Här var lite mer. Här är en till. Här är en till. Och så här är en penna. Nej, jag tror jag fick det här med, för jag har inte beställt det här. Och sen då till huvudgrejen. Det här. Detta är då bullet journalen. Det är från Archer and Olive. Wow, det ser jättelyxigt ut där. Och nej. Jag har fått fel. Den ser fall ut så här. Men grejen är att det här är med svarta sidor. Jag skulle ha vita sidor. Fy vad typiskt, de har skickat fel. Jag får ta helt enkelt och kontakta dem. Bus. Because he was built on the smelly end of a London dark decker. Bus was your typical bully. Ja, bara ledig på helgen. Fredagar, lördagar brukar skita sig, men söndagar brukar jag försöka. Ha som min absolut helt lediga dag. Nu har Emma anlänt hit. Men nu ska vi gå. Nej, men hon kom för att hon hade... Du hade lunchen. Lunchpressen. Man klagar inte på lite sällskap. Så är dags. Vad är klockan? 47, ja, det blir inte mycket. Vi hinner. Ja, för det hade tänkt att gå till en butik innan hon börjar igen. För att de har så här julgrejer. Julpynt. Jag testade och parkera på ett annat ställe för att se om jag skulle få böter. Och jag fick ingen böter, så nu vet jag att där kan jag stå också. Spänningen var. För vadå? Julkulor. Så här, Emma har hur mycket julkänsla som helst. Jag, ingen alls. Nej, men jag är spricker. Alltså, jag kommer köpa en gran i helgen. Alltså, julkrejorna kommer åka fram. Alltså, det är det sjukaste. Men jag måste seriöst kolla på typ julgrejer, för jag vill ju pynta sen ju. Ja. Vad är det för doft? Alltså grejen är att vi kommer inte ha någon gran. Va? Men vart ska man ställa den? Vi får inte plats med en gran. Jo. Men den där långa högtalaren. Det är skitklart att vi ska jula. Kolla vad man har så fint. Okej.
Okej, okay, I'm dying. De här var ju så fel. De hade passat så bra. Carl, vill du ha en gran? Det känns som Narnia typ. Ja, nej men alltså jag kom ut i garderoben. Det är verkligen sant. Är det 3 stycken storlekar? Mm. Vilken är det som säljer mest? Den här skulle jag säga. Är det den storleken? Ja, det är rätt stor skillnad. Mm. Hjälp. Varför har jag köpt den här? Ser du missfärgad den här eller? Ja, shit. Jag kan gå på ett sätt. Kan man göra det? Ja, för jag tycker typ att den är lite för stor detta. Mm. Alltså, jag förstår vad du menar. Och putsa. Blir det rent på en gång? Ja. Ofta? Och det blir ju se själv. Åh, mycket bättre. Nu ska vi använda min Decision Helper app. Det är min räddning i vardagen för att jag kan inte ta beslut. Här har vi det. Nu ska vi välja om vi ska köpa eller laga mat. Så nu kör vi. Köpa mat. Okej. Okay. Då ska vi kolla vad vi ska äta. Pizza. Nej. Men då snurrar vi vidare tills vi har något bra. Använder inte den här appen korrekt men... Jag åt thai igår. Jag är inte sugen. Men vad vill vi ha då? Vad är vi sugna på? Pasta. Kan du äta ens pasta? Nej. Du kan inte äta pasta. Men vänta. Thaien. Nej, vi skiter det här. Vad vill vi ha? Vi lagar. Vad ska vi laga? Tacos. Det är nice. Det kan vi göra. Det gör vi. Bra. Men det här är typ köp, min köpmatjul. Jag måste göra ett laga matjul. Så himla seriös också. Klockan är närmare 5 och Emma slutar klockan 6. Så då ska jag möta upp henne så ska vi gå och handla. Jag träffade några följare och de var så himla gulliga. Jag träffade dem 2 gånger på samma dag. Och så hade jag fått en videohälsning av dem tidigare idag. Så det var lite kul, så nu på vägen hem sötte jag på dem igen. Och då hade de köpt grejer till mig. Alltså hur gulligt är inte det? Alltså det behövs ju inte göras. Så de kom med mjölkchoklad Marabou, Daim till Lisa från Rut. Nämen. Åh. Och alltså en scrunchie som är så här ljusrosa. Jag älskar scrunchies. Tusen tack Rut, fy vad gulligt. Och sen det här från indiska. Åh, vad är det här? Åh, jag tror att det är en tvål. Mm, kolla. Så är det en elefant på. En grön, matchar i våran inredning. Och sen en penna. Jag hade en sån här när jag var typ 10. Med så här massa glitter på den i lila. Nu står det inte vem det var från, men tusen tack, vad gulliga ni är. En sån här. Hur mycket ska vi handla, hade jag tänkt? Jag vill testa en sån här från Brämhult. First item. Är det gräddfil eller gräddfil? Gräddfil. Små. Ja, vilka vill du ha? Jag och Carl, vi köpte den där förra gången. Finns det någon fler med olika eller finns det bara den? Det verkar bara finnas där. Gurka. Jag vill ha den här. Så får du välja en. Åh. Oh. Ja,
när vi var på väg till kassan kom vi på att nej, vi har inte ens hämtat fashion. Bra himla jobbat. Dum och dummare. Ja, vegetariska. Här känner du dig hemma. Finns det någon mindre storlek? Man undrar lite. Ja, ja. Det går bra. Ska det vara så ska det vara. Men hade du någon bild? Nej, jag hittade den inte. Nej, okej. Hot. Like you. Åh, nysattack. Post nysattack. Vi kollar på Rebecka. Hon ska färga håret. Och vi kom på lite spontant. Vi blev lite inspirerade av Rebecka att vi ska färga Emmas hår sen. Rött. Alltså det kommer bli så snyggt, för då kommer det bli så här mörkrött. Och tänk då ljuset hur det, alltså åh, det kommer bli så bra. Så vi ska typ se skåtika sen och köpa färg. 100%. Men först ska vi se hur hennes hår blir. Vad är det här för någon då? Ja men typ. Nej men. Nej men. Man kan inte lita på bilden. Nej, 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 nej. Nej, jag blev gråhårig sist. Vi skippade. Jag hade lika gärna kunnat ta den här på en gång. För 17. Men det här ser väl bra ut? Madagaskar. Nu ska vi färga Emmas hår. Alltså jag är så taggad. Det kommer bli så snyggt. Hoppas bara att vi har tillräckligt mycket färg. Fan, jag kommer ju se ut som en basic look. Färgen är i nu och det hände ju lite en olycka att färgen tog slut. Så jag började springa och köpa en till hårfärg. Men nu är allting i och det ska verka i typ 30 minuter, jag menar. Show yourself. Wow. Men titta, då ska jag vända på. Det är lite svårt ljudet att se nu för er det här ljuset med tanke på att det är mörkt. Men alltså det ser jättebra ut. Shit. Alltså jag är fan nöjd. Alltså. Ja. Alltså, det är liksom säger du ska bli frisör. Du säger du har klippt min lugg också. Ja. Det är skitbra. Så nu firar vi med att tända ett polkagrisljus. Och vi ska kolla på Älska mig. Och så har vi chips. Det låter himla bra. Ja, bara första gången vi såg så fick ju vi springa hit för att vi trodde att det brann här. Visst var det första gången? Ja. Ja, det var första gången då jag träffade Emma, Maddo och Emilia. Och så ringer Carl och säger att grannen har kontaktat honom att det luktar bränt från våran lägenhet. Så vi kutar ju över hela stan. För att kolla till lägenheten. Så lite fiskpinnar. Ja, då var det liksom bara någon som hade gjort ett fyllerkäk på lördag kväll liksom. Och skulle ha fiskpinnar liksom. Alltså den paniken. Nu är klockan 12:30 och jag ska gå och lägga mig. Men innan dess så ska vi ta en dagens fråga. Den är från Emily som undrar. Brukar du sminka dig och vara medveten om att du ska sitta hemma hela dagen? Alltså om jag sminkar mig fastän jag kommer vara hemma. Det beror ju helt på liksom vad jag ska göra den dagen. Alltså typ som idag exempelvis. Då har inte jag sminkat mig. För att jag liksom inte känt för det. Och då sminkar jag mig liksom inte. Det är inte så att jag har, inte kan gå ut utan smink. Utan det har jag uppenbarligen gjort som ni har sett. Utan ja, jag sminkar mig när jag känner för det. Visst, det sker att jag sminkar mig även om jag bara är hemma. Men då är det för att jag tycker att det är kul att sminka mig. Och då gör jag det liksom. Men andra dagar jag sminkar mig inte, som exempelvis idag. Men så är det, det var dagens fråga, tack för den. Jag hoppas att ni har tyckt det varit kul att hänga med på den här flera dagars vloggen. Och ni får helt enkelt ha det så jättebra tills vi hörs nästa gång. Hejdå. Och godnatt.